välkommen till mitt kanal. Detta är min första video, så nu får vi se hur det blir bra. Jag hoppas att klicka på och vill abonnera. Ja, detta är min allra första video. Så den blir kanske lite annan. Här är min ek. Heter Finalina som vi ser. Och så jag tycker inte att lördagsdagar på en förslag. Här är på fastningen.
som läser här så är ja, då kunde det jag är så väldigt god på det här. Jag vill gå där. Det går papaya. Now it's producing the Skype, så jag kan inte snacka med mina ställa och där är så kanske snart göra. Jag kanske vi ska snacka lite idag, men det är lite om 10 minuter i texten. Jag vet inte liksom att jag är emot, men det var ett annat som man aldrig ser och hur man skulle filma med. Så, ja. Claro, que es
mycket för youtuber. Det här var lite fint och lite bort som fel borta. Youtube kan gärna se den så. Jag kan ju visa på det. Alla kjolarna. Jag bara som heter skriva på sociala medier. Instagram. Jag heter nej, från Lena. Video and review on